Det är nog ändå den 17 december. Det är väl i veckan till julafton idag faktiskt. Vi ser här. Det är ju i Gullfjordingsvägen. Du ser asfalten där. Han har ju banka lös asfalt här. Så det är den som ryker till nu. Så de ska grava sig in till den stålväggen där, och så vill jag anta att vi ska våra någon stag igenom och förankra den för de gravar sig helt ner på så att de får stött den plata upp på det där, så tunnelpåhåget ska bli, ska komma. Stora ner mot Svartnacket, alltså jag skrapar till Oppedal och sen här. Så ser det ju aktivitet, det är en kran, bil igång där nere. Och järnbittare såg jag var upp på stilasen. Och här sitter jag för att vara klar här till att ta emot bil. Och där sen nere så är det kör bilen ut på tippen där. Ja, yeah. Men då tar jag helg. Det är för kallt att vara ute.